Nej. Nej. Hallå? Man får bara Nej. Prata så här. Hör ni mig nu? Ja! Vi gör så här. Åh, oh, god afton. Vilket underbart välkommande. Jätteglad för att vara här, verkligen. Det ska bli så kul i alla fall. Jag vet inte om du ville säga någonting eller fråga eller nej. Innan ni börjar göra här uppe. Jättekul att vara här. Alltid kul att ha någonting här hemma, om man kan kalla det för hem. Jag är lite dålig på svenska, det är lite rostigt just nu. Rostigt. Rusty, it's a little bit rusty. You know what I mean? Okay, great. I filmen, ja nu funkar den här perfekt, så har du en fantastisk scen med Tom Cruise. Och där ni framför... Duett till Foreigners, I Wanna Know What Love Is. Yes. Det är en låt som jag själv har många personliga minnen om.